Jag heter Ebba Busch och i den här videon tänkte jag berätta om Kristdemokraternas politik för hjärtlandet. Det här är KD-politik landsbygd. Det har blivit dyrt att vara svensk. Falukorven har blivit dyrare, det har blivit dyrare att tanka bilen, det har blivit dyrare att värma upp huset. Väldigt många lantbrukare och bönder som jag träffar, de överväger nu att lägga ner sina gårdar, att lägga ner sin verksamhet. Företag har svårt att få kalkylen att gå ihop och väldigt många hushåll, mammor och pappor, räknar nu på kostnaden för att hämta och skjutsa barn till förskola och fritidsaktiviteter och ser många gånger att det inte håller. Det här beror på politiska prioriteringar och politiska beslut som många gånger utgår alldeles för mycket ifrån storstadsperspektivet. Vad vill vi göra? Kristdemokraterna vill ändra på perspektivet. Istället för att svensk politik i riksdag och regering utgår ifrån Stockholm, Göteborg och Malmö så måste vi utgå ifrån att det ska vara möjligt att bo, leva och verka i hela landet. Det kräver att vi byter perspektiv från storstan till landsbygden, hjärtlandet, de mindre orterna. Våra konkreta förslag. För det första, sänk priset på drivmedel. Vi vill sänka priset för diesel med 9 kronor vid pump och priset för bensin med 5 kronor. Bygg ut den nära vården även på landsbygden. Möjliggör för rutinerade läkare att öppna egen låda, alltså en typ av husläkare, även på mindre orter. Det här är alldeles för krångligt idag. Skjut vargen i mycket större utsträckning än vad som sker idag. Vi måste ner till max 170 vargindivider och vi måste se att vargen struntar fullständigt i gränsen mellan Sverige och Norge. Öka antalet servicekontor. Vi måste möjliggöra för arbetsförmedling och försäkringskassan att finnas i hela landet. Öka självförsörjningen. Vi behöver se till att skolor, sjukhus och äldreboenden köper svensk mat. Fler poliser. Sverige behöver 10 000 fler poliser om vi ska kunna säkerställa att det finns en tillgänglig polispatrull om man ringer 112 och är utsatt för brott. Det är som sagt dyrt att vara svensk idag. Inte bara för att maten, drivmedlet och elpriserna har gått upp, utan också för att Sverige har världens högsta skattetryck. Men det måste inte vara så här. Mycket av det här är resultatet av politiska beslut. Ändra politiken, ändra utvecklingen för landet. Tack för att du har tittat på ännu en video förhoppningsvis. Och har du inte sett våra tidigare så se till att leta rätt på dem. Tryck på den lilla klockan här nere så får du en notis nästa gång vi publicerar en video. Och prenumerera gärna så missar du ingenting.